Hon kallas Sveriges kvinnliga rockpoet. Hon har fått lysande recensioner för sin senaste LP och är kritikernas gunstling. Men inte bara det, nu har hon dessutom blivit riktigt folkkär. Etta på svensktoppen. Där börjar Eva Dahlgren och hennes band turnén runt Sverige. Nu pågår repetitionerna för fullt. Allt måste sitta perfekt när bandet möter publiken. Ibland är det roligt, ibland tycker jag det är jättejobbigt. Men det är alltid så innan man ska ut, innan premiären har varit. Så tycker jag att det är kaos bara allting. I alla fall i mitt huvud. Sen är det nog inte så mycket kaos det yttre, tror jag. Hennes texter är ofta vemodiga och sorgsna, men kollegorna i bandet säger att hon egentligen är vansinnigt rolig. Jag tycker faktiskt att hon är en av de roligaste kvinnor jag har träffat. Förutom min fru då. Ja, precis. Hon är ju rolig. Mm. Du tar inte i nu alltså? Eva Dahlgren är jätterolig egentligen. Nej, Eva Dahlgren är faktiskt en härlig kvinna. Fylld av humor. Ja, fylld av humor. Nej, hon är jätterolig. Det var evighetssekunder. Tre korta andetag. Hela livet vände. Men valde inte jag. Eva Dahlgrens senaste skiva har fått översvallande recensioner. Berömmet känner inga gränser och musiken jämförs med Beatles. Texterna kallas kärlekspoesi. Det är jätteskönt för självförtroendet, det är det. Men jag får ju inte alltid bra kritik. Ibland så skriver de ju att man ska ringa 90 000 och sådär. Har du gjort det eller? Du har inte behövt det än? Nej, jag har inte behövt det. Hon samarbetar bland annat med Bodil Malmsten och betraktas ibland av musikerna som en besvärlig perfektionist. Men så går det också som en dans för den nyblivna svensktoppsettan. Nu är det dags för vädret.